Uppgift nummer 8 eller uppgift nummer 9 i matte 2a. Okay? För att visa att vinkelsumman i en triangel är 180 grader kan man använda figuren bredvid. Så här. Linjen är L är parallell med triangel AB. Triangelsidan AB. Så om jag kan förlänga den här. Aha, det gick inte. Jag ska ta bort den. Jag kan kanske kan infoga en linje där. Så att ni ser att den här är parallell. Riktigt. Så, sen gör jag. Så, okej. Okay. Ungefär så. AB. Då är till exempel alternativvinklarna U och X lika stora. Okay. U och X är lika stora. De är alternativvinklar. Visa med hjälp av text och bild här ovan hur man kan komma fram till att vinkelsumman i en triangel är 180. Då har vi också Y är lika med V. De är också alternativvinklar. Så att om vi har Y är lika med X. V är lika med Y. Så har vi U plus V plus Z är lika med 180. Men U är lika med X. Så X plus Y plus Z är lika med 180 grader. Vilket skulle bevisas. Det gick så fort. Men det är den som är viktigast att ni måste förstå att U är lika med X. Den är lika med den. Och sedan kanske jag kan ta en annan penna. Den. Och den är lika. Så att totalt summan av den här måste vara summan av den och den och den. Men så var det lika. Som vi har bevisat här.